Vi ska prata lite om villkorsstyrd formatering. Det är betydligt bättre i Excel och villkorsstyrd formatering är viktigt för dig. Du hittar det här i LibreOffice. Så ska du nu satsa på Excel. Excel är inte så dyrt längre. Du kan få det för ungefär en 100 lapp i månaden. Men vill du ha ett gratis alternativ så finns det villkorsstyrd formatering. Till exempel, vad innebär det då? Vi har lite data och vi tar färgskala. Då har vi olika värden. Vi går från 0 till 50 och sen till 100 så får vi olika färger. Är det 0 till 49 så blir det rött i procent då av värdena. Och sen då är det medel 50, då är det gult. Och sen då är det 51 och över så blir det grönt. Och vi har området här. Då ser det ut så. Vi har rött, det är väldigt lågt. Och sen har vi grönt, det där är lite större värdena. Och sen har vi ett medelvärde. Ja, det går från gult och sen har vi då orange på 1500. Sen kan man gå in på hantera. Kan man ta bort villkorliga formateringen då? Ta bort. Okej, så nu är det som vanligt igen. Vi markerar värdena. Det fungerar likadant som Excel fast något mer begränsat. Vi har datastapel. Vi tar standardinställningarna. Och vi staplar. 18 000 är ju mest. Och sen har vi då procentuellt villkorsstyrd formatering. Så ser man ungefär lite lättare att jämföra värden. Att vi har två värden som är väldigt mycket större än de andra ser man här ganska snabbt. Vi går in i hantera, ta bort formateringen. Okej. Markera värdena. Och precis som i Excel kan man ha ikonuppsättning. Här har vi pilar då. Man kan även justera villkoren för det. Och här är det ju väldigt mycket uppåt här. Vi går in i hantera och ta bort. Så då har man precis som i Excel, man har en färgskala, man har datastapel, man har ikoner, man har även en för datum. Villkor tar man högst här uppe. Där man kan lägga till egna villkor då. Men det är villkorsstyrd formatering viktigt för dig så rekommenderar jag att du ska använda Excel. Det finns ju de här vanliga villkorsstyrda formateringarna. Och då har du färgskala, datastapel eller ikonuppsättning. Även datum, men det går jag inte in på här.